Vi åkte med 807-an. 10:10 tror jag att det var. Det var en extrainsatt buss. Det var jag och min kompis. Hon heter också Katarina. Katarina Sandström. Du såg alltså Carl Jung på bussen? Nej, inte på bussen. Utan vi klev av genom framdörrarna och han genom de bakre dörrarna. Och jag sa då hej Kalle. Eftersom jag känner honom. Jag har en son som är samma ålder som han. De går i samma skola. Hej Kalle! Ska vi stanna till där och prata? Nej, han verkade konstig lite grann. Så han svarar inte. Han såg dig kanske inte eller hörde dig inte? Jo, han stod och tittade på mig. Men svarade inte. Var så inte riktigt lik. Du säger att han inte var så riktigt lik? Ja, för i vanliga fall, han brukar vara mer högljudd. Och jag har lite svårt för att säga sånt där som han brukar säga, om du förstår. Men han brukar, i vanliga fall så skulle hans dotter sparka på bussen än och sådär. Skriket någonting åt folk, men nu stod han bara där då. Ja, vi skulle alltså vilja veta om du kanske kände igen några personer på bussen. Det är alltså 807-an vi talar om, eller hur? Mm, jag känner igen många. Kände du igen Carl Jung? Och såg du om han var med på bussen? Ja. Här lossnar det. Al var genialisk, inte bara till namnet. Kände du igen fler personer? Ja, jättemånga. Jag har fotografiskt minne, så jag kommer exakt ihåg hur folk ser ut. Det var med Jenny Ahls hjälp som vi nu kunde ringa in alla de inblandade. Och vi fick på så sätt in Francisco Sanchez och Carlos Martinez och upptäckte att de hade haft samröre med Carl Jung. Som svar på begäran om rättskemiska bestämningar på provmaterial från Jung, Torbjörn Karl Stefan 77-12-11-04-76, redovisas följande. Resultat: 0,7 promille etanol i lårblod, 0,9 promille etanol i urin, läkemedelsscreening negativt i hjärtblod, 0,1 mikrogram amfetamin per gram hjärtblod. Så fort vi pratat med Martinez och Sanchez stod det ganska klart för oss att de hade slagits med Jung vid busshållplatsen Sågen. Ingen medgav dock att de hade dödat Jung. De kvarhölls i arresten på stationen. Vi gjorde husrannsakan hos de båda huvudmisstänkta. Goddag. Polisen i handen. Vi tänkte komma hit för att se oss omkring. Har Carlos sitt eget rum här? Vill ni ha lite kaffe? Nej, tack. Nej, tack. Det är bra. Jag har inga kakor här. Jag är inte bakat. Vi sökte naturligtvis efter, om vi skulle ha tur, mordvapnet, kläder med blodstänk eller gräsfläckar eller annat. Kolla skrivbordet. Är den här jackan här igår, eller? Det vore bra om vi tar med oss den här till stationen. Martines mamma var chockad. Och killarna tyckte det var pinsamt. Kombinationslås. Jag får öppna den själv, va? Går det bra att vi tar med den också till stationen? Så det du säger, det är att du inte har några nycklar till den här väskan. Hade du då tänkt öppna den?
Det är en kombinationslås. Aha, okej. Och vilka siffror är det då? Jag har glömt dem. Tror du kanske att du kan komma på vilka de var? Det var länge sedan. Det är inga problem. Då tar vi upp väskan till den tekniska avdelningen så får de öppna den. Men om du anstränger dig lite så kommer du säkert på vad kombinationen var, eller hur? I portföljen påträffades bland annat en hemtillverkad pennpistol. Vid provskjutning på en meters avstånd uppmättes kulhastigheten till 114, 126 respektive 154 meter per sekund. Vilket ger anslagsenergier av storleksordningen 15-30 joule. Den är således ett fungerande vapen och faller under vapenlagens bestämmelser om tillståndspliktiga skjutvapen. Vapenlagen paragraf 1 och 5. Han sa att han skulle vara här. Nej, vad fan vi drar. Kom, vi sticker. Han verkar inte komma. Tula! Jag sa att jag ville träffa dig ensam. Mm? Kom ensam, sa jag. Vad gör de då? Jag vill att du ger den här till Eva. För att du är hennes bästis, eller hur? Ge den till henne och hälsa. Säg att det är från mig. Men det är väl slut mellan er, eller? Säg att du köpte den för länge sedan. Det var att det är hennes födelsedag. Du ger den till henne, lovar du? Ja, det är klart jag gör. Hälsa henne att hon ska ha det som ett minne. För att jag åker bort snart. Vart då? Jag ska till Bolivia och min farsa köpt. Eller, jag menar, skicka pengarna till biljetterna. Vi ska åka dit till jul. Men kommer du tillbaka sen då? Ja, vad tror du? Ska bara gå dit och kolla läget. Det är lugnt, jag kommer tillbaka. Hälsa bara henne från mig. Ja, visst. Kolla, ett guldhjärta. Vad fan håller du på med? Fattar du inte att den här är stulen? Vadå, jag bara lånar den lite. Kom igen, vill du testa? Jag vill inte veta att den finns överhuvudtaget. Det blir bara massa skit och sån här. Fattar du inte det? Det är gripet och klart här. Vi behöver nog inga fler bilar här.